kvällens program tar vi upp det här. Men det var ju fan! I kvällens efterlys tar vi upp det här. Tomtenissarna är försvunna. Tomten är knäckt. Jag vill ha reda på om mina misstankar. Välkommen till efterlyst. Vi och polisen behöver er hjälp. I kväll ska vi prata om jultomten och hans försvunna nisse. Det var sent på fredagskvällen när en kamera utanför jultomtens hus fångade de här bilderna. Ett flertal nissar klär jultomtens gran och provdansar. När plötsligt olyckan är framme. Granen välter. Nissarna får panik. Har någon sett dessa nissar?
Var är granen? Blev det någon jul utan nissar? Långa arbetstider. Långa arbetstider. Ja, det är spännande. 365 dagar lång. Om vignet. Så ja. Det är bättre så.